Hej och välkomna till Sportbladet Allsvenskan. Oskar Kisk heter jag och ska ta er igenom dagens avsnitt med först och främst Per Boman. Hur är läget? Mycket bra. Det ska bli kul att vara tillbaka i podden igen. Tre fantastiskt roliga matcher att avhandla idag. Ja, jag hade lite extra fokus. Så det mesta från Djurgården, en del från Gais och hela Kalmar-Sirius. Så det var en kul att kolla på, så den hade extra fokus på. Både Kalmar-Sirius och Djurgården-Häcken ska vi återkomma till. Daniel Kristoffersson, hur är läget? Jo, det är mycket bra. Full fart på Tele2 igår. Så är det. Blåvitt till disco, men Gais är rock'n'roll. Ja, väl lite så här också. Fantastiskt roligt. Vi har ju en gäst med. Vi har till och med två gäster med i programmet idag. Den första av dem kan vi väl passa på att välkomna redan nu. Heter Gustav Lundgren, spelar i Gais, och vi får väl börja med att gratulera till tre fina poäng. Tack snälla. Hur är läget? Jo då, det är fint. Det är lite trött och sliten idag, men annars så ska man inte klaga efter första segern i svenska. 2-1 borta mot Värnamo på Borås Arena. Hur skulle du analysera matchen? Men jag tycker att vi visar att vi lärde oss vår läxa från premiären framförallt. Vi klarar av det låga försvarsspelet mycket bättre och släpper inte in till så mycket målchanser. Sen är vi också mycket aggressivare, som jag tycker att vi borde ha varit i hemmapremiären också. Men nej, jag tycker att vi gör allting som vi har pratat om framförallt. Så att, det var väl en jämn match, men jag tycker ändå vi håller dem borta från de allra farligaste lägena ganska bra. Jag håller med. Det var lite, kan man säga att det var lite back to basics, att göra det enkla riktigt bra och sen får det andra komma lite på köpet. Ja, men lite så. Vi vet väl att vi klarar av att spela anfallsspel, men det vi hade pratat om främst var ju försvarsspelet liksom, att vi måste skärpa till oss och täcka för varandra lite bättre och hela den biten. Så att, nej, det var mycket fokus på det, och det tycker jag vi satt. Vad hade ni sagt efter, ja, det blev en stjärnsmäll där i premiären får man säga. Vad hade ni snackat ihop er i gruppen, och hur har det varit liksom mentalt fram till den här andra matchen? Nej, men det är klart alla var besvikna och så, men sen tycker jag väl kanske inte att vi förtjänade att förlora med 4-0 den matchen, men så blev det. Jag tycker att vi är rätt starka mentalt i den här gruppen, så att vi knäcks inte utav det, utan vi vill bara ha revansch. Man vill helst bara spela matchdagen efter. Nu fick vi vänta en extra dag, så det var lite segt, men nej, det har ändå varit okej. Vi har varit fokuserade och haft bra träning så. Gustav, jag är alltid nyfiken på sånt. Var det någon spelare i Gais nu mot Värnamo som du tyckte imponerade lite extra mycket? Någon i laget som du kände gjorde en jävligt bra insats? Ja, det är många tycker jag som gör det, men om jag får säga någon så tycker jag kanske att Alex Holmström gör det. Alltså, han stångas på ett otroligt sätt där uppe och vinner typ varenda duell, som var väldigt viktig för oss igår när vi blev låga i långa stunder. Så att det får väl säga honom. Även Mergim höll ihop det jävligt bra och hjälpte oss mycket i luftspelet. Så, det var. Du har ju varit med två raka uppflyttningar och spelar nu en tredje division med Gais. Hur kan man beskriva nivåskillnaden från ettan upp till allsvenskan? Jag kommer knappt ihåg ettan, känns som, men nej, det är väl att det är inte lika, alltså så. De lägsta nivåerna på spelarna är inte så låga som det kanske är i ettan, och sen så finns det också otrolig höjd på vissa spelare i allsvenskan, men generellt sett så är det väl det vanliga liksom, att allting går snabbare och man har mindre tid på sig att ta beslut och så. Ni har redan tagit lika många segrar som 2012. När kommer nästa? Ja, jag tänker att vi väntar inte lika länge som sist, så att vi sitter väl på söndag. Du har ju haft Figge Holmberg både i Onsala och Gais. Hur kommer det sig att just ni funkar så bra i ert arbete? Ja, bra fråga. Nej, men det är en enkel person att jobba med. Han är en underbar människa framförallt, och sen så är han väldigt duktig som ledare och på att få ihop ett lag. Så att det är all cred till honom verkligen för det arbetet han har gjort, och det var otroligt roligt att få dela den här resan med honom hittills. Så att vi hoppas att den ska fortsätta. Han framstår ju som unikt solig i sitt beteende, är tränare. När blir han förbannad? Eller blir han något som det? Oj, nu kom det upp något på min telefon. Vänta, ska vi se.
Jo, men det är klart, alltså, framförallt senast, han är bra på att ställa krav och så också, men han har lite av det här både och liksom, och klarar av att balansera det bra, så att han kan absolut bli irriterad på oss, så att det är ingen gosegubbe bara. Slutligen då, om det finns någon spelare i Gais som det inte skrivits eller pratats så mycket om än, men som du tycker att man ska hålla ögonen på, vem skulle du nämna då? Jag har inte så bra koll på vilka som det skrivs om, men någon som är otroligt viktig för vårat spel tycker jag väl är Joakim Åberg. Det är en svår spelare för oss att ersätta, och han betyder väldigt mycket i vårat spel med bollen, så att då får se honom. Rimligt. Sen ska man hålla koll på dig också, men det fick vi se prov på igår på Borås Arena. Gustav, stort tack för att du var med i Sportbladet Allsvenskan, så får vi säga önska dig lycka till framöver. Tack snälla, ha det gott. Per och Disco då, om vi går till matchen på Borås Arena, tufft, andra raka matchen på Borås Arena. Värnamo hämtade upp 0-2 sist, nu föll de här. Hur ska man dra slutsatser från den? Först säga någonting om att det här med att de spelar i exil utanför Värnamo. Alltså, jag vet att det beror på att kommunen inte fixat en tillräckligt bra plan som förbundet godkänner. De tycker inte att förbundet säger nej helt enkelt. Mm. Men jag ser ju nästan hellre att ett lag får spela på en usel, farlig liksom leråker där spelarna riskerar att vricka fötterna än att de liksom tvångsförflyttas till andra, till, vad är det? 100 kilometer från Värnamo för att spela sin match. Jag tycker att det är oerhört sorgligt att en stolt förening inte kan spela sin gräsplan. Men det är dåligt att man inte kan få ordning på plan. Det måste ju lösa, det var ju samma förra år också, att de fick be om ursäkt och sådär. Så att det är märkligt att de inte har löst det. Liksom. Har lärt sig av läxan. Ja, men det är en sak på den tiden när det var vanligt gräs i typ Sundsvall och Östersund. Och det var, då kan man fatta, liksom, kan man skylla på klimatet och hej och hå. Men Värnamo känns det inte som man kan skylla på det. Jag tror också att det beror på att min känsla är att det är hårdare krav nu på planen också, med tanke på att konstgräsrevolutionen är ju 15 år sedan, men att konstgräs, att det är så många lag har väl fungerande konstgräsplaner och de rikaste lagen har bra gräsplaner, det gör att tålamodet och förståelsen för en, så att säga, kommunal anläggning som har en risig gräsmatta i slutet av mars, början av april är obefintligt. Jag tror att det var ett mycket, mycket större tålamod förr i tiden. Jag tror att en sån, jag kan inte svära på det, men jag kan misstänka att den typen av planen hade godkänts för 20 år sedan eller 15 år sedan. Nej. Men inte idag då. Jag tror att du är helt rätt på det. Om man såg liksom stadion april tidigt 2000-tal, det var ingen muntersyn om man nu propagerar för grönt gräs. Om vi går till matchen då, hur skulle man analysera den? Vad gjorde Gais bra? Vad gjorde Värnamo dåligt? Ja, man kan väl säga först så är det väl den här, de fick ju ett bra spelschema att inleda med som nykomling, med matcher som en peppad nykomling ska kunna ta poäng i, dels mot BP hemma, men framförallt också då mot ett mycket, mycket försvagat Värnamo som inte får spela på sin gräsplan. Det är klart att det var den typen av matcher de behöver ta åtminstone en trepoängare i någon av dem, så det var väldigt starkt att de gjorde det. Nej, men jag håller med om Gustav att det var ett inte lika så kallade expansivt lag, inte ett lag som hade lika mycket stora blottor att utnyttja för motståndarna, ett mer kompakt lag. Sen var väl matchen relativt jämn i stort sett liksom, men det vill jag skulle säga då att de var bättre defensivt helt enkelt. Mm. Värnamo lite svårt att skapa, så känns lite uddlösa även om de hade då 60% bollinnehav. Ja, men det är inte helt det är ju ganska stort problem att Värnamo upplevs som uddlös offensivt, för att egentligen så visst har de tappat Oskar Johansson, men i övrigt så har de ju behållit stora delar av mittfältet och anfallspositionerna med Engvall, Selkovic, så har de Tern kvar och Wendelsson kvar och så vidare. Det har de inte tappat så mycket kraft bortsett från Oskar Johansson. Det är ju backlinjen som är exakt som är så problem, och det ser ju också ganska svajigt ut givetvis försvarsspelet. Men och jag vet att allting hänger ihop såklart, men om Värnamo ska hålla sig kvar i Allsvenskan så gäller det att mittfältet och offensiven, anfallsspelet, håller en jättehög nivå liksom, eftersom försvarsspelet, om man isolerar backlinjen, sannolikt är för svag för Allsvenskan.
Får kolla på en annan match i Djurgården-Häcken. Det går att göra allt möjligt av den. Vi ska gå vidare till match nummer 2 i ordningen. Kalmar-Sirius. Mm. Det var din huvudmatch. Mm. Vad är första tanken som ploppar upp i huvudet? Nej, men jättekul match att kolla på tycker jag. De har ju, båda de här lagen var ju så kallade extremer i den kontrollerande possession-fotbollen under några år. Som liksom, det var nästan viktigare vilka som vann bollinnehavet, vilka som vann matchen mellan just de här två lagen. Det låg jättemycket prestige i det. Inte minst när Henrik Rydströms Kalmar mötte till exempel Daniel Bäckström Sirius. Det var en jävla grej just kring det då. Nu är det lite annorlunda. Mattiasson har ju ändrat om väldigt mycket Sirius. Mycket snabbare anfall, mycket, inte bara rakare spel, men när läget ges ett mycket rakare spel. Majoriteten av deras chanser i den matchen skapas ju med längre bollar från mittfält, men också inläggsspel. Och nu har de ju sin nya anfallare Salek, va? Tror jag man säger. Salek. Salek, ja, Salek säger de i TV, ja, så vi får lita på dem. Precis, och han ser ju, det är inte bara att han gör 2 mål i den här matchen. Faktum är att han kan göra en standard som han har ju 5 bra chanser över hela matchen, och jag liksom specialstuderar dem eftersom han är nyfiken på honom. Och han är ju det som han påminner, han är fortfarande inte lika bra som Wassam Abou Ali var, men han påminner om honom med att han är bra på många saker. Han är bra som targetspelare, han är bra på att skarva vidare bollarna, han är bra i djupled och han tar sig till lägen. Han borde gjort fan ett hattrick i den här matchen. Han ser vansinnigt stark ut. Ja, absolut, absolut. Och än en gång så måste man ge beröm till Sirius, för jag menar, nu växlar de upp på transfermarknaden och börjar lägga större, de tar inte bara spelare från Division 1 och Landskrona och Superettan och sådär, utan de har börjat lägga större pengar då. Både Leo Valta och Salek då är ju väldigt, väldigt dyra spelare för Sirius standard, där man köper loss dem från stora danska klubbar på det sättet. Och det är ju häftigt att se att de har fått så bra betalt för det, för Valta ser ju utmärkt ut bredvid Stensson, vilket innermedfältspar har allsvenskan. Det är ett av allsvenskans absolut bästa innermedfältspar, och sen dessutom Heje framför, så att det ser ju väldigt bra ut. Vi ska prata med en av spelarna som låg bakom segern. En framspelning och en officiell assist tror jag att tillskrevs till Herman Sjögrell. Hur är läget här på bussen? Det är bra, lite dåligt nät som ni kanske lär märka, men det är bra, så blev det skön känsla idag. Ja, du kan skylla det på SJ, det skyller man allt på nu för tiden. Ja, exakt, vi åker buss dock, men ja, exakt. Kalmars Simon Skrabb sa att det var en tråkig inställning med mycket brunk igår, håller du med? Nej, egentligen inte. Det är väl en halvdan plan så där, så det är inte jättelätt att rulla kanske. Men vi har alltid inställning att rulla. Sen i matchen blir det för så fan vad han tycker. 6 poäng på 2 matcher i alla fall. Vad skulle du säga ligger bakom de fina resultaten hittills? Nej, men jag tycker väl att vi har växlat upp på ett jättefint sätt nu när allsvenskan har börjat. Vi började lite trevande och så på försäsongen och i kuppen, men jag tycker vi har gjort det bra. Våran elva är stark, våran bänk är bra, så att helhet fungerar mycket bra. Herman, det var ju fascinerande att se det där i sista tredjedelen av matchen när du gick inåt och slungade in bollarna mot bortre stolpen oftast. Liksom. Vad gjorde Kalmar egentligen? Var det liksom, hade de ingen tanke på att försöka visa det utåt någon gång? Typ inte. Jag sa det efter matchen att jag hade ett skottläge som blev blockat också. Jag blev nästan lite ställd att jag får så mycket tid med vänstern. Sen gör jag en liknande assist förra året på bortaplan där i Kalmar också. Så lite bättre scouting kan man tycka ska finnas på denna nivå kanske. Ja, först och främst, båda gårdagen ser relativt lika, men det är ju alltså, det ser ut som en karbonkopia av det du gjorde exakt i 2-2-matchen mot Kalmar under 2023. Ja, faktiskt. Nej, det är lite av min grej där. Det har blivit min typ av passning. Så att, men den är effektiv, svår att försvara sig mot, dyker bakom. Så att, sen har vi en bjässe där inne som gör mål på 2-4 i alla fall, så det räckte igår. Ja, Boman hyllade honom. Hur skulle du beskriva Salek? Nej, men jag lyssnade. Jag tyckte att ni beskrev han rätt bra. Han är bra på det mesta. Stor, stark. Det är omöjligt att markera honom i straffområdet för att han är otroligt stark. Det är inte bara att han är stor, du kan ha massa, men styrkan han har, den är grym. Så att det är att han skapar mycket lägen i straffområdet, och då kan det smälla, och det har det gjort nu, så att det är grymt. Hur är han i djupled? För ni skapar ju minst 2 stycken mer eller mindre frilägen på längre bollar på han också mot Kalmar.
Nej, men han har det här ändå. Han går i djupet väldigt, väldigt ofta. Så att jag känner att när man är rättvänd som offensiv spelare så har man hotet. Och det är egentligen det viktiga. Liksom, att lägger man bollen så ska han gå. Och det är det. Nej, jag tycker han är fantastisk. Han är grym, verkligen. Vad skulle du säga att tränaren Christer Mattiasson har lyckats främst med då? För det känns som att jag har väldigt bra harmoni i gruppen med tanke på hur ni avslutade förra säsongen också. Nej, som du säger, harmoni i gruppen 100%. Jag tycker inte finns väl inte någonting att klaga på i laget så sett. Sen har vi en väldigt tydlig identitet. Vi har snabba yttrar och en stark som Lia. Sen har vi ett jättebra mittfält som ni snackade om. Och sen så ser vi igår också, vi har folk som offrar sig i sista försvarsdelen. Fantastisk backlinje som håller tätt och bra målvakt. Så att, det är helheten och så en tydlig identitet. Det har en implementerad bra kit. Inhoppare igår då under måndagen och matchvinnare delvis i och med två då framspelningar. Vad är känslan om din egna insats eller dina egna insatser hittills? Nej, jätteskönt att få bidra, göra det jag kan på de minuterna jag får. Det är väl det enda jag kan göra. Sen så vill man ju spela. Det är väl, jag tror att Kitten är rätt tacksam att ha en spelare han kan sätta in så den är i underläge. Samtidigt så vill man ju som spelare alltid spela från start, men så länge laget vinner så är jag nöjd tills vidare i alla fall. Nu väntar Djurgården på Tele2 Arena till helgen. Hur laddar ni upp inför den matchen? Nej, som vanligt egentligen. Vi leder till morgon, vi hade en bra träning idag. Vi körde på som bara den för oss som inte hade spelat så mycket. Så att, vi laddar på som vanligt. Vi är taggade för att det är en häftig bortamatch att spela. Så att, det ska bli skitkul. Det finns ju bevisligen sätt att göra både 1, 2, 3 mål på Tele2 Arena mot Djurgården. Hur ska ni göra det? Ja du, det blir svårt. Det får vi gå in på nästa vecka. Men de ser jävligt starka ut i år faktiskt. Jag tror att man ska hitta en balans mellan att vara ödmjuk mot att de är bra på sitt men samtidigt inte ha all för stor respekt. Vi ska ändå dit spela vårat spel. Jocke gjorde hattrick förra matchen. Försöka använda vår snabbhet och ha självförtroende. Så att, vi ber inte om ursäkt för någon i den här ligan utan vi ska kunna ta 3 poäng där också. Det ska ni verkligen inte göra. Herman, stort tack för att du tog dig tid och grattis återigen till 3 poäng och lycka till i fortsättningen. Tusen tack. Ha det fint. Några slutord om Kalmar-Sirius-matchen eller Hermans ord? Ja, men tycker det är intressant med Herman att han nämner ju att Jocke Persson gjorde hattrick förra året mot Djurgården och löpte förbi Danielsson och la in den i botten och så hur bra ut som helst. Men han såg riktigt svag ut nu mot Kalmar, Joakim Persson. Jag tror att vid 3 tillfällen tar han sig till lägen som slutar, alltså till avslutslägen i straffområdet som slutar till frispark för Kalmar för att han är så otärmad och typ sparkar ner i backen istället. Mm. Så det jag menar är att det vi har sagt med det är att Sjögrell har varit så pass fin nu att han förtjänar faktiskt att gå in från start i Sirius och jag vet att Persson är en viktig spelare med sin snabbhet särskilt om de kommer bli tillbaka tryckta och så. Men han har verkligen förtjänat att få spela och Jocke Persson är just nu formsvag. Sen är de på olika kant givetvis. Sen känns det ju som att ska man såra Djurgården så är det ju med snabba spelare omställningar. Det såg man ju nu. Ja. Det var ju liksom 3-0 och Chiluffa och bara sprang så här och sedan Inossa kom in och sådär. Så att det känns som det är melodin om man ska såra Djurgården på bortaplan. Snabba spelare, ligga på kontring. Då hänger de inte alltid med. Man såg ju också de blev lite stressade, även sådana här rutinerade spelare som Albin Ekdal, Gulliksen tappade ju liksom bollen i så här liksom, konstiga lägen när de fick det här trycket mot sig. Så att... Snygg övergång. Vilken passning över till den sista matchen då, som spelades under måndagen precis. Mellan Djurgården och Häcken. Rätt roligt att 1-0-skytten då, Edvard Chilufya förflutet till Djurgården och 3-0-målskytten Zeidan Inossa, som Djurgården hade kunnat värva förra sommaren men valde att inte göra det. Nej, för då hade man redan plockat in Felix Va och då hade man fått honom för 2 backar läsk ungefär. Vad ville du börja? Du var på plats igår på Tele2. Ja, precis. Nej, men alltså, man hade ju börjat skriva krönika och skulle såga Djurgården. Det var ju liksom så här bara mardrömsresultat och spelarna vek ner sig och med 3-0. Och det var ju några som började gå hem där vid 79-80 minuter. Det var ju många som gick hem. Jag tror jag skrev i min första krönika där att det hade inte varit konstigt om publiken skulle gått hem i typ 60-50 minuten. Men min take på det är liksom att jag tror det liksom var ett uppvaknande för Djurgården också.
lite slappt, lite för många bolltapp, samtidigt som Häcken gör det väldigt bra. De har, vi vet ju vad de har för kvalitet i laget, och som jag var inne på, väldigt mycket löpstarka spelare, snabba spelare som Djurgården hade problem med. Men sen får man ändå imponeras av Djurgårdens liksom det här lagmoralen. Jag kommer ihåg, jag satt med Kisvalodi på Nyko Kitchen där, hans stamhak, och han betonade ju där efter, eller inför säsongen, att ja, men de, Bosse Andersson och alla har byggt laget liksom, först. Vi har lagmoralen först, vi ska bygga det här laget tillsammans, och vi har tagit bort spelare som inte gjorde gruppen bra och sådär. Och det ser man ju nu, det är lite där resultatet kommer på nu. Man gör ju inte sån där upphämtning. Ligger under 3-0 till 3-3 om man inte har en bra lagkemi och liksom alla jobbar hårt för varandra. Och det var ju det. Thomas Lagerlöf sa också på presskonferensen att i den här gruppen så ger vi inte upp. Han var stolt över det. Liksom. Och, ja, man kan se det på två sätt. Alldeles för slappt att släppa 3-0 mot Häcken, för dåligt. Men samtidigt otroligt imponerande. Och ja, det är klart, det ger ju en viss form av boost det här också. Och hämta upp ett 3-0 underläge på det sättet man gjorde det. Och på det sättet Tele2 liksom kokade. Det finns ju någon liksom speciell stämning där som brukar bli på Tele2 när just de här Djurgårdssupportrarna kraftsamlar där inför matchen och lite där, ja, när det blir väldigt bra stämning, och jag tror att de fick med sig supportrarna på ett alldeles fantastiskt sätt, i alla fall före matchen och i och med den här upphämtningen. Djurgården som var post då Europaspelet, som visade en rätt stor mättnad under stora delar av förra säsongen. Jag kan nog sätta en högersko på att de aldrig hade kunnat hämta upp 0-3 eller 3-0 då. Nej, mot något lag i liksom världen. Så känns det. Och sen, ja, men där får man ju lite kvitto också på att man har en bra bredd i truppen. Jag menar, man släpper in Magnus Eriksson och de som bara kan komma och liksom ändra matchbilden. Så att det bevisar ju det, att hur viktigt det blir att ha en bred trupp som de har. Mm. Ja, jag reagerade mycket på att Häcken var klart bättre än jag trodde de skulle vara. Alltså jag har stor respekt för Häcken och det de har gjort, och jag har tänkt att de under säsongens gång ska bli ett riktigt bra lag igen, men att det kommer att ta tid liksom, för att cupspelet och försäsongen har sett riktigt svag ut. Så jag var imponerad av att Häcken skapade sig ett bollinnehav som var så stort så att Djurgården fick respekt för dem. Det blev ganska tidigt i matchen, och även till och med när Häcken ledde med 2-3 bollar i andra halvlek så vågade inte Djurgården pressa. Jag vet inte om ni tänkte på det. Ganska långa, var hymmet som så halvsprang. Ja, ganska långa sjok liksom, så kunde Simon Gustafsson och de andra spela sig ur en första press och sen bara rulla runt i långa sträckor, och Djurgården var passiva, precis som de var i början av matchen även mot Blåvitt. Jag förstår att det kanske delvis är sin taktik och så. Jag förstår att man måste samla sig i laget om man inte får bett i pressen. Liksom. Men det var lite illavasslande om Lund med både 2-3-0 och under den långa perioden inte ens kunde mobilisera kraft för att sätta press då på laget och liksom sätta allt på ett sista kort. Liksom. Sen vänder de ju ändå, så det måste man ju vara väldigt positivt till. Men för jag tänkte på, det påminner mig om ni minns matchen de låg under med 2-0 mot Malmö FF i en hemmamatch, kanske för 2 eller 3 år sedan, kanske 4 år sedan. Ola Toivonen satte ett snyggt långskott. Unge Mattias Mitko fick hoppa in någon gång mot slutet. Jag tror det kan vara så. Kalle Holmberg gjorde 2 mål, va? Jag tror de låg under med 2-0 och gjorde 3 mål sista 10. Eller något pandemisäsongen. Ja, jag tror att det var så att de har gjort det tidigare. För får de bara in ett mål så sniffar de ju, luktar de ju blod. Liksom. Då kan de få igång en våldsam stämning. Liksom. Hade inte Al-Hakim blåst av där så kändes det som att 4-3 bara hade kunnat rinna igenom för att någon hade tagit bollen typ nästan med händerna och bara gått in med den. Mm. Ja, verkligen, verkligen. Sen så är det klart att det är trist att det blir ett... Att så att säga, poängen avgörs utifrån vad som ser ut att vara en felaktig straff. Liksom. Det tycker jag ändå var lite bistert när det har varit en sån spännande fantastisk match. Jag tycker aldrig att Häcken var 3-0 bra. Jag tycker aldrig att Djurgården var 0-3 dåliga. Håller nej. Du med? Nej, håller med. Det är rimligt. Men jag tycker nog ändå att Häcken utförde sin matchplan bättre än vad Djurgården gjorde. Även för Djurgården framförallt var ju bra i första halvlek. Men jag menar, vi har ju pratat om det att XG och så, att det var ganska jämnt där. Men att Häcken ledde med 3-0. Men det handlar också lite om matchbilden, att Djurgården måste ju ligga på, liksom, vilket gör att de får upp den siffran ganska kraftigt. Och de hade ju en del chans i första halvlek. Men jag tycker liksom att Häcken var förståndiga. Liksom. Tänk att få Simon Gustafsson och Mikkel Rygaard att i perioder ligga och försvara sig i block. Liksom. Det är inte de vana vid, och jag tror inte de ska göra det, för tidigare även under Högmo, under när de var som bäst med Gustafsson och Samuel, då spelade de i princip aldrig så i någon match. Och sista jag vill säga om det, smart, de körde ju Amano Romeo som sittande sexan under försäsongen mycket, både i cupspelet och på försäsongsmatchen och träningsmatcherna, och det funkar aldrig riktigt bra nog. Simon tog steget ner då och är ju inte lika bra som Samuel på det, men bidrar ju med ett lugn och en trygghet och en elegans som är spännande att se.
utan att sticka ut i matcher och utan att synas, vilket kanske är delar av storheten, så var det ju liksom ett stort hål på Djurgårdens mittfält. Och det var ju inte för att Ekdal senare, Sabovic eller Lichholm var nödvändigtvis urusla, utan det var för att Rasmus Schüller på något sätt är vansinnigt bra på att täcka stora ytor. Och det kändes verkligen som han saknades igår. Håller du med? Ja, verkligen. Och ja, men Alvin Ekdal har väl ett par matcher kvar till toppformen, känns det om. Och de måste ju spela in han i laget, känns det som. Nu, han hade en del fina aktioner, hade en del passningar framåt som var bra. En del brytningar som var bra i defensiven, samtidigt en del bolltapp och sådär också. Men jag tycker man måste ge Albin Ekdal tid att komma in i det. Så en helt okej insats, men det finns väldigt mycket mer att ta av där. Mm. Ja, nej, jag håller med Disco. Det är intressant med Schüller att tror jag letade fram någon statistik förra året när jag gör en sån här 50-lista varje år över spelarna och skrev om Schüller att Djurgården släppte in 3 eller fler mål vid kanske 6 tillfällen eller 5 tillfällen tror jag förra året. Och Schüller saknades i alla de matcherna, om jag minns rätt. Så att varje gång Djurgårdens försvarsspel eller varje gång de släppte in överdrivet med mål så spelade inte Schüller. Så att det brukar vara en stark korrelation mellan det liksom. Kanske läge att spela med 2 sittande, nyttja både ja, Ekdal och Lichholm. Tycker dock att det var lite mer 2 sittande. Mm. Men faktiskt. Där är inte Lichholm kanske lika bra, nej, tycker jag, som Sabovic då. Nej. Så får vi väl se. Tufft för Hammarby som åkte på ett rejält dråpslag under gårdagen. Ja, vi pratade om det i gårdagens podd och sen så fick vi bekräftat det här under kvällen. Fredrik Winter, korsbandsskadad, borta 9-12 månader. Det är väl det värsta tänkbara besked Bayern kunde få. Dels med tanke på mittbacksjakten att den gick ganska trögt. Sen fick man loss Fredrik Winter från Augsburg. Såg ju hur bra som helst ut i första matchen och var ju precis det de behövde. En helt orädd spelare, perfekt ålder, bra med fötterna, ta fram bollen, lite av en ledargestalt, pang, korsbandsskadad, total mardröm. Och jag menar, här går inte, jag såg några reaktioner på sociala medier, man menar på att ja, men Hammarby, mycket skador som vi har haft nu, men man tog Travalli som en exempel till exempel. Men det här är ju ren och skär otur. Han har ju inte haft någon skadehistorik innan, medan en del andra spelare har man tagit in och chansat som har varit skadad. Det här är ju bara max oflyt liksom. Det måste vara extremt tungt, framförallt för spelaren själv och börja med det här. Det måste ju vara en mardröm, och även för Micke Jernberg, sportchefen, som liksom, ja, men trodde han hade gjort årets fynd och så blir det så här. Så att det här hade han väl fram till skadan? Ja, men typ. Och sen blir det spännande att se hur de formerar backlinjen. Det här blir ju liksom en det är den som får gå vid. Det är ju Kurturus som känns för given, sen om man spelar där med Fenger eller om det blir Vagic eller Kingsley, Gyamfi Kingsley, alltså det finns ju som att där kan ju han också få chansen om man vågar göra det och gör en den enes död, den andres bröd. Men så är ju fotbollen. För att bli lite kristna. Ja, men så är det ju. Ja, men de satsade ju på 3 mittbackar nu mot Malmö senast, vilket var lite oväntat. Samtidigt så är ju Fenger, Winter och Kurtulus så pass bra spelare, så jag förstår att de vill trycka in allihopa, särskilt borta mot Malmö. Så att det, jag menar, Kurtulus, Fenger är ju inget dåligt mittbackspar om man kör 4-4-2, och nu Kurtulus, även för han i princip borde blivit utvisad borta mot Malmö efter några onödiga tröjdragningar när han redan hade gult kort, så visade han ändå jag måste säga att det måste vara en oerhört befrielse för Hammarby att han är tillbaka liksom. Ja. Det var ju knappast givet. Tänk om de varit att Kurtulus fortfarande var väldigt osäker så här, fram till sommaren eller någonting, och Winter långtidsskadad, så det är ju ändå jäkligt viktigt för dem att han är med. Du sa det, Hjelmberg mår dåligt. Jag tror Kim Hellberg mår riktigt jävla dåligt också över det här dråpslaget. Ja, den är tuff att missa. Du, Disco, vi hörs igen på fredag. Jajamän. I Fråga Disco. Ja. Ja. Fotbollströja fredag också. Fotbollströja precis, det ska vi komma ihåg. Och swisha 100 spänn till barnkassafonden. Det tycker jag vi ska göra. Mm. Vad ser du fram emot i helgen, Per Boman? Ja, jag ska på minst två matcher i helgen i alla fall. Mm. Jag ska på lördag ska jag på Mjällby AIK och på söndag ska jag på Kalmar mot IFK Göteborg. Ångestmöte, nollpoängare. Ja, precis. Det ska bli jätteintressant att se, Blåvitt som ju vill äga mer boll, möta laget som vill äga mest boll av alla nästan, liksom, se hur den kampen blir. Pynt mot Romario liksom. Så det blir spännande. Det känns som du ska ta en här i dina hemtrakter. Har jag rätt eller fel? Ja, jag ska faktiskt träffa min pappa efter matchen. Jag är ju från Blekinge på lördag. Så att, perfekt. Det stämmer. Mysigt, ett litet derby de la bollinnehav. Kul. Det tar vi, säger vi tack och hej för idag. Det gör vi.